Du ska rösta på Folkpartiet om du vill ha ett land där din bakgrund och ditt kön inte är det som avgör din framtid. Idag är det så att en svensk kvinna tjänar 3,6 miljoner kronor mindre än en svensk man över en livstid. 17 kvinnor misshandlas till döds varje år av sina partners. Och det är fortfarande så att våldtäktsoffer får höra att det var deras eget fel. Det här vill vi förändra. Vi vill se till att man jobbar med genusfrågor redan från förskolan. Vi vill ha samtyckeskrav i våldtäktslagstiftningen. Och vi vill se till att löneskillnaderna utjämnas och att pappor och mammor tar ut lika mycket föräldraledighet. Det handlar om att var och en ska få avgöra sin egen framtid och styra den själv. Och det är därför som vi folkpartister tycker att skolan är så himla viktig också. Vi ser att de elever som halkar efter, de som hamnar utanför, de som hoppar av skolan är de som har väldigt svårt att komma in på arbetsmarknaden och få ett första jobb. Det är därför vi vill ha betyg från fjärde klass, det är därför vi vill ha lärlingsutbildningar. Och det är helt enkelt därför som unga personer borde rösta på Folkpartiet.